Den ene har redan slagit till. Nu är det dags för den andra. Möt storbror och lillebror Alvarez. Ett proffs och en jättetalang. Ja, han har allting. Kanske ser tom ut, men han är stark som en björn. Han har bara 110 bänkpress fast han ser så smål ut. Storebror Fredrik är en fruktad knockoutkung. Igår vann lillebror Alvarez blott 17-årige Giovanni SM. Och det kan redan nu slås fast. Giovanni är ett ännu större löfte än storebror. Det är jag faktiskt, ja. Det törs du säga så här? Ja, det är. Jag har nått mer framgångar än han. Men det är utveckling så. Erkänner han det också? Ja, det erkänner han också. Det har han sagt till mig så att... Ja, i motsvarande ålder så är han faktiskt... Det är därför jag kan säga det så. Vad har det betytt för dig att du har storebror som förebild? Ja, det har betytt mycket för att han har hjälpt mig mycket med träning och sånt. Som man ser upp alltid till han då. Först vill jag helst OS 2000. Det är mitt mål, stora mål. Då blir jag 20 år. Det är mycket till om jag inte skulle vinna en guldmedalj. Det är en riktig supertalang, min brorsa. Ja, det hoppas jag att jag gör. Det ska jag försöka, jag ska slita till det.